Hej, Victor Svensson här på Tiger Muay Thai tillsammans med Lukas Widerman. Idag ska vi visa Dars från Side Control. Okej, vad jag kommer göra nu, jag kommer förlora min underhook så han kommer bumpa en gång, han kommer bumpa en annan gång och ta underhooken. Vad som är viktigt nu är att du trycker hans huvud utåt, här. Vad vi kommer göra nu, vi kommer göra en Dars härifrån. Jag tar min hand, andra hand på backen, jag drar upp han på sidan. Samma hand, wizard, hela vägen under, hela vägen. Riktigt så du får in den, inte här, hela vägen. Min hand går till min biceps, andra hand till hans rygg, slappna av. Tryck ihop. En gång till.